allesammans, jag heter Louise Jannering och tävlar i paracykel. Och eftersom jag har en synnedsättning så tävlar jag i tandemcykling. Jag spenderar många timmar på min cykel och det gör också att jag måste hitta olika bra lösningar för att kompensera för att jag inte ser vad som står på skärmen som hör till min cykel. Så vad jag gör då för att ändå få viss typ av information är att jag har laddat ner en app. Min app heter Interval Timer, funkar bra med skärmläsare, men det finns många andra appar som har ungefär samma funktion. Och där så programmerar jag in vilket intervallpass som jag ska köra för dagen. Och sen så kommer den här appen att plinga varje gång jag ska öka eller minska hastigheten. Och det är väldigt bra, för då slipper jag hålla på att ta upp telefonen och titta på den. Och någon som ser tittar ju bara rakt fram på sin cykelskärm då. Men det kan ju inte jag göra. Så genom att bara gå på ljud och använda den här appen där intervallpasset är förprogrammerat, så kan jag helt enkelt istället bara fokusera på att lyssna efter när nästa pling kommer och fokusera på att göra ett så bra pass som möjligt.